I dagens läge så tror jag att vi har oilquick på ett tiotal maskiner. Då. Det ångrar vi inte en dag. Det var det bästa vi kunde investera i. Grejen är att man har ju alltid rätt redskap på vid rätt tillfälle nu. Förr i tiden så satt vi och kanske bröt men pulveriserade på ett sätt som man inte ska göra och det frestade ju grejerna då. Ja, dels så blir det mycket roligare för grabbarna, det är modernare verksamhet. Enklare att få tag i bra maskinister. Det är inte så himla kul att stå och skruva hydraulslang varje dag. Ja, men till exempel om man ska lasta ut då all betong då som har producerats under en rivning då, så säg att det är 20 minuter emellan varje lastbil kommer och ska hämta material. Då hinner du ju inte börja skruva den ett hydraulredskap och på med skopan liksom. Här kan du sitta på full produktion hela tiden ända fram tills du ser att lastbilen kommer. Och bara lägga av hydraulredskapet och på med skopan och börja lasta betong direkt. Det kan nog uppgå till en 20-30 byten varje dag ungefär. Om man ska stå och skruva då, ett hydraulredskap, det kan ju ta en 20 minuter. I vissa fall om det bråkar kanske det kan ta en halvtimme. Och om man har en stor grävmaskin som kanske kostar 2000 kronor i timmen med ett hydraulredskap på, då kan det ju kosta 1000 kronor att ställa sig och skruva. Det är ju väldigt mycket pengar på ett år om man räknar.